Hej och välkommen till Gastronomiska samtal och på Smaka på Stockholm. Jag är nu väldigt nyfiken på Matti Leino, forskare på Nordiska museet kring kultursorter. Vad ska man uttrycka det? Jag är ju växtförädlare och genetiker i botten, men de senaste åren så har jag jobbat med kulturväxthistoria, brukar jag säga. Och det som jag tycker också var spännande, du kommer alldeles nu med en ny bok som heter Spannmål, svenska landsorter. 10 års arbete, summering. Ja, det här projektet började egentligen för mer än 10 år sedan med att Nordiska museet hittade en jättestor mängd gamla fröer i ett magasin man hade. Och sen började man fundera, kan man göra någonting med de här fröerna? Och det är ju de gamla 100-150-åriga fröer som inte gror längre. Men de innehåller ju spår av olika saker. De innehåller spår av näringsämnen och framförallt, som jag som genetiker var intresserad av, de innehåller spår av DNA. Och eftersom DNA-tekniken har gått så långt framåt idag så kan man analysera arvsmassan i de här döda fröerna och ta reda på någonting om de spannmålsorter som man odlade för 100-150 år sedan. Vilket är väldigt intressant, för att precis för runt 100 år sedan så hände ju någonting med spannmålsorten, att man började förädla på dem och förändra deras egenskaper väldigt mycket. Det här är ju otroligt spännande, men vad de tre intressantaste sakerna du har upptäckt, sett i materialet? Kan man säga så? Ja, de mest intressanta sakerna tycker jag är den enorma mångfalden vi hade för drygt 100 år sedan bland spannmålsorterna. Vi hade alla de 4 klassiska arterna naturligtvis, men det fanns också en enorm spännvidd inom varje art. För att ta råg som exempel, en marginell gröda idag som vi bara odlar till knäckebröd och rågensås mellan 10 och 20 augusti. För på 1800-talet var ju råg den viktigaste grödan vi hade i landet överhuvudtaget, och det fanns många olika sorter som var anpassade för olika slags odling och olika slags användning. Så att man kunde så råg på sommaren, man kunde så råg på våren, på hösten, mitt i vintern. Man kunde låta den växa 1 år eller 2 år. Man kunde samodla de olika grödor. Vissa sorter passade bättre för att odla i ett svedjebruk och så vidare. Och dessutom så var ju själva kvaliteten på de olika rågsorterna verkar ju ha varit ganska så skiftande också. Det fanns sådana som var mer lämpade för riktigt mörka, tunga bröd, och så fanns sådana som då gav ett ljusare rågbröd och så vidare. En hel värld som är helt glömt bort. Som är helt försvunnet alltså. Vad är den viktigaste kunskapen vi ska ta in i vår nya tid? Vi ska försörja fler människor med bättre mat. Jag tror att det man måste vara vaksam på är att se till att man inte tappar ännu mer av den mångfalden vi har. Om vi ser framåt så kommer vi säkert mötas av jättestora klimatproblem i jordbruket. Och då, ju större mångfald vi har, desto större spektrum av olika varianter och olika sorter vi har i produktionen, desto tryggare står vi. När du började titta på det här för 10 år sedan, det var det inte så många som höjde sig i ögonbrynen för vad du höll på med. Nu är det ju väldigt mycket, många som talar om den mångfalden och kultursorter. Alltså nu kommer vi ha gråärtor, vi har en rad olika arter och sorter som kommer in i gastronomin igen. Ja. Hur känns det nu då när du har grottat så länge med det här? Känns det hoppfullt? Ja, men det tycker jag. Det finns ju helt klart ett intresse från många fler håll när vi började. Det var ju nästan bara en liten klick, jag skulle vilja kalla dem jordbruksromantiker, som tyckte det här var kul för 10 år sedan. På djursidan, djuren har alltid legat lite före. Där har det funnits ett intresse under längre tid för det biologiska kulturarvet i jordbruket. Men för växter så är det ju väldigt nytt. Men nu vaknar ju kockar, nu vaknar livsmedelsindustrin, jättemånga odlare av olika slag. Då. Eftersom vi har liksom ett mer diversifierat jordbruk också, småskaligt, mellanskaligt jordbruk på olika platser. Vi har ju, både du och jag har varit intresserade att det finns mer än bara kålrot. Det finns 30-40 olika sorters kålrot som dessutom smakar olika. Och det är vi bara lite ytan på den mångfald. Men det är bara ett exempel. Och det mest spännande var ju när vi satte det här i kombination med folk som verkligen kan tillaga dem och visa att de olika sorterna smakar inte olika. De uppför sig olika när vi tillagar dem på olika sätt också.
Matte, jag ser verkligen fram emot den nya boken och att se dig fortsätta ta fram mer kunskap om vårt kulturarv. Ja, tack för samtalet. Tack så mycket.